Som fast-tracker så har jag fått en inblick i hur det är att vara konsult. Jag har fått jobba med jämställdhetsfrågor genom det kvinnliga IT-nätverket AdHer. Jag har fått träffa så många nya kollegor och utökat mitt kontaktnät. Du får lära dig mer om Society och vad vi står för. Vilka digitala lösningar vi erbjuder kunder. Du får även möjligheten att kombinera detta med dina studier. Jag skulle rekommendera dig att söka till Fast Tracker. Det har hjälpt mig att komma in snabbare i konsultrollen.